Här är TV4-nyheterna på TV4 Play. Vi rapporterar om en brand i en lägenhet på Södergatan i Märsta, norr om Stockholm. Enligt de uppgifter vi har fått från räddningstjänsten så brinner det i en lägenhet på våning 4 i det här sjuvåningshuset. Och man håller nu på att evakuera intilliggande lägenheter förstås. Vi har inga uppgifter om att någon har skadats i den här branden. Vi vet att räddningstjänsten är på plats och att polis och ambulans också har kallats till Märsta. Men som sagt, vi har inga uppgifter om att någon har kommit till skada i den här branden, åtminstone inte så här långt. Det finns såklart alltid en risk att elden kan sprida sig och räddningstjänsten arbetar nu förstås med att se till att så inte sker. Och vi har inte fått någon uppgift om hur omfattande insats det är från räddningstjänstens sida, men vi vet alltså att det brinner i en lägenhet och att man evakuerar huset och att polis och ambulans bistår för vid eventuellt behov då kring den här branden. Ännu så länge inga rapporter om skadade i branden i Märsta. Om och när vi har mer att rapportera om detta så gör vi det här på TV4 Play.